Kolla, snap en skicka. Ali, kom in. Vi kör till vår Tidig. Stockholm. Åh, gud! Oh my god! Nej, jalla, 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 Alltså, jag är inte bra om jag kan spela. Är det svensk? Det är svensk också! Jag trodde det var... Ey, grabbar, ta det lugnt, Andas, grabbar, andas! Ey, grabbar, det här är Discord mode vibes. Det här är Discord mode vibes. Det här är riktiga Discord mode vibes. Där, vi kan köra... Jag kan köra... Nej, jag kör. Funkar det här? Ska man lägga WhatsApp? Vadå? Asså ni sitter och hittar det här! Ey, Andras man, vad gör ni? Är det första gången eller? Är det första gången? Ni. Nästa som brottar dina böcker och kommer inte vara där imorgon. Jonathan. Vad sa du, grabben? Ja, i alla fall. Jag trodde det var en grabb, jag hade inte